Det blir den kvalhetta vi har, den som har gjort allra bäst tidigare under dagen får då kvalhetta platsen och en solrunda så att hon slipper motstånd i första svängen. Så det är ingen slump och det är ingenting annat utan det är för att hon har kört bäst idag. Så enkelt var det. I klassen 6.50. Nu spelar så stor hon gör just i denna sväng eftersom hon är ensam. Hon behöver komma först till målet och det tror jag hon fixar ganska enkelt. Jag vet inte ens hur det måste vara riktigt ärligt. Men nästa sväng då blir det ju något helt annat förstås. Sam Bengtsson alltså i första ekipage. Så då har gjort det hon skulle och är därmed automatiskt vidare. Eller ja, hon är vidare helt enkelt. Så är det. Då har vi nästa par som är första paret ut. Intressant för att nu gäller att ena först iväg eftersom man ska ena först upp till målet utan att åka under 6.50. Ingen av de här Hans-Erik eller Janne får köra under 6.5 sekunder. Och ändå ska man ena först. Så det gäller att vara startsnabb. Det handlar om i nästan alla de här lägen. Och det gör man blir pressad och gör att det finns fler rödljusor än vad det gör. Och det ger vinst också, 6.82, men framförallt först över mållinjen Hans-Erik Ekström petar ut Janne Serinder. På en klart bättre reaktionstid, alltså 2/10. Och då är man rökt. Så att där har ni vad som är viktigt. Lars Eriksson i Cavallo-filen och Fredrik Kojonen i vänsterbanan med sin BMW. Det gäller som sagt att hinna ut ur året fort som rackar när det bygger upp. Fredrik Kojonen bort där han åkte redan in. Eller någonting annat. Så att det är Lars Eriksson som är vidare. Är det så att man åker innan granen hinner visa färg så är man ju borta. Och så var fallet för Fredrik Kojonen. Lars Eriksson alltså vidare. Är vi framme med Anders Köhler, kval 10 mot kval 5, Anders Eriksson. Och tittar man på det så kvalade Anders Eriksson in på 6.64. Medan Anders Köhler inte har varit under 7.04. Och det är inte bra just i det här läget. För han har alltså inte riktigt kört så fort som han skulle behöva. Men man vet ju aldrig hur mycket han har hållit igen heller, om det finns oanade resurser. Men framförallt nu gäller det att vara startsnabb och hinna upp dit först. Anders Köhler och Anders Eriksson. Och det ger vinst också Anders Eriksson, 6.68 och bäst på reaktionstiden. Ja, men jag ser att Anders Köhler här inne har kört en bra bil på den i kvalet. Visa svart och ser då. Lika stoms 140 i högerbanan.
Och Fredrik Nyman i vänster fåret med sin Vega. I kval 2 Nyman. Och Niklas Blom kval 13. Förlust för Niklas Blom och vinst för Fredrik Nyman med 6-6-9. Men då körde han en bra bit långsammare än. Mannen som länge var kval etta, Gerhard Edlund, i vänsterbanan och i högerfilen är Henrik Lindberg. Och Edlund i Säls åker i filen, han går ju helt enkelt i de två första rundorna som han får. Men då tränar ju massor av saker. Det vore lite spännande i kvalet. Och Henrik Lindberg alltså i fiberanalysfilen. Han kör som bäst 6.54. Edlund tar det lugnt tillbaks. Ingen brådska. Edlund vänster alltså och Lindberg till höger. Får vi se vem det var som egentligen vann. Men det är ju bli Edlund som vann. Trots en rörlyft om jag förstår saker rätt. Men det tänker jag nog låta någon annan avgöra. Så får någon berätta för mig vad som vann. Formchecken och i kanalen så har vi Uffe Lundgren. På 6.9. Han breaka ut Bengt Olofsson och det innebär att Ulf Lundgren är vidare. Vi såg alltså att Bengt Olofsson var förmodligen först i mål med att spela ifrån när man har åkt för fort. Erik Ekström i den
profilen och jag vinner bara Sam Bengtsson kvar i ettan. Som alltså nu får lite motstånd. Det är 650 som gäller i över mållinjen. Ni har inte åka på sig heller. Ena först utan att åka under 6-5. Brior, hon plockar ändå. Ja, det är otroligt, jag vet inte hur det gick till. Brior, 6.51. Och först ur målin och var snabbare. Runt har kylan trots en klart sämre reaktionstid. Nåväl, nästa år ut har vi Anders Eriksson och Lasse Eriksson. Lasse är i filanalysfilen och Anders i säsåkerifilen. Det är kval 5 mot kval 4, så att tittar man på de siffrorna så är det väldigt, väldigt jämnt. Sväng så är den planerad solrunda och det är Fredrik Nyman som hade den äran. För att alltså bara defilera mot målet. Lyckas hålla undan där. Edlund klarar det på 6.93. Trots snabbare då 6.88 för Lundgren. Han spelade för år när man hade en klart bättre reaktionstid. Klart och klart, men i alla fall en bättre reaktionstid. Edlund alltså vidare om någon som undrar det. Lasse Eriksson. Kval 1 mot kval 4.
Förra svängen så klarar han sig undan trots en något sämre reaktionstid. Det gäller nog bara att inga glömma vaken. Eriksson i mål på 6.61. Susanna så körde 6.48, fick köra förstås 6.50 som alla andra. De två tiondelar i startrummet som sålde Susanna. Nästa mål, Lennart Edlund i vänsterbanan och Fredrik Nyman till höger. Edlund alltså i vänsterbanan, kval 3 mot kval 2. Sedan breakar ut så också. Ja, det är inte så konstigt. Han var tvungen att göra det. 6.46. Nyman ute. Edlund kvar till finalen. Där vi firar i 5.4. Eriksson till höger, nu pratar vi alltså om att inte åka under 6.50 och ändringen är först upp på linjen. 13 ekipage kom hit och nu är det bara två kvar. Nu är det svårsna. Den är runt till vänster och Lars Eriksson till höger. Vänsterbanan 0.07 till höger. Det är Lars Eriksson som är snabbast, alltså första borta. 6.54 mot 6.58. Den sista klassen där vi faktiskt har 6.5 heavy. Och varför tog jag den sist då? Ja, men den blev ruskigt spännande. Den blev bra. Det var bra fighting. Tyvärr inte en full steg då, men det blev 13 utan 16. Så att om ni hade bara kommit 16 så hade det ju spännande. Men det blev bra ändå. Lennart Edlund som var ganska svår att slå i det där läget. Vad säger jag? Vi som var där. Lasse Eriksson! Han som lämnar jullyften hemma. Ja, jullyften, det gör inte att man vinner inte. Man åker före den andra. Om man inte har en snabb så får man åka lite tidigare än den andra.
tackar. Så är det. Och jag...